Tjena! Vi ska prata lite grann om hur man kan lösa ett case. Ni vet, juridisk problemlösning går ju ut på att lösa olika typer av problem. Och det är ju en problemlösningsmetod som består egentligen av fyra steg. Identifiera problemet, hitta relevant rättsregel, oftast då lagen. Tredje steget som vi bara jobbar med ibland, där vi behöver tolka lagen i relation till andra rättsregler, till exempel rättspraxis eller liknande. Och det fjärde steget där vi tillämpar då det ovanstående för att lösa problemet. Sen brukar jag försöka ge lite mer konkreta tips i anslutning till respektive rättsområde. Och här jobbar vi då med det som jag kallar för straffrätt 2, alltså en lite fördjupning i straffrätten. Och då ska vi också gå lite grann mer på djupet i min steg för steg guide kring hur man kan lösa ett straffrättsligt problem än vad jag gjorde i straffrätt 1-kursen. Så vi börjar med, som alltid då, att vi börjar med att identifiera vad handlar problemet om. Ett otroligt viktigt steg i den juridiska problemlösningen. Att vi först tar oss tid att faktiskt förstå problemet. Först när vi förstår problemet, då kan vi börja leta efter svaret på problemet eller lösningen på problemet. Så där behöver vi stanna upp och liksom förstå verklighetens rättsfakta, som det så fint heter. Alltså, vad är det som har hänt egentligen? Och vad är det av relevans som har hänt? För det kan ju finnas en hel del information i en uppgift som kanske inte är så relevant. Nästa steg sen, steg 2 då, i den juridiska metoden. Här kallar jag det för 2A, för det kommer finnas en 2B också. Det är att okej, då ska vi ju hitta rätt i lagen då, och då hittar vi kanske en situation som lagen beskriver som stämmer överens med den rättsfakta man har. Och då kan det ju vara så att man hittar precis rätt där inom straffrätten, inom andra rättsområden också, men vi pratar ju om att ett brott är uppbyggt av olika rekvisit, alltså förutsättningar eller lagens rättsfakta. Och vi ska nu jämföra då verklighetens rättsfakta med lagens mer fiktiva rättsfakta. Och då har vi de här, det finns ju då två typer av så här objektiva rekvisit, alternativa och kumulativa som vi har pratat om. De objektiva rekvisiten är ju vad rent objektivt sett ska ha hänt. Alternativa sådana, det är om det beskrivs ett antal olika situationer som det kan vara det eller det eller det för att det ska vara det här brottet. Kumulativa, då bygger de ju på varandra. Det ska vara det och det och det för att det ska vara det här brottet. Så att i 2A här så tänker jag med att man tittar då på den objektiva sidan av brottet och glömmer den subjektiva sidan lite grann så länge. Handlar det om kumulativa rekvisit, så är frågan då, är samtliga kumulativa förutsättningar uppfyllda för att det här brottet ska kunna vara ett fullbordat? Och vid alternativa rekvisit så räcker det då. Då är frågan istället, är tillräckligt antal av de här alternativa rekvisiten uppfyllda? Om man svarar ja på den här frågan, ja, då har vi ju hittat rätt. Då har vi ju ett fullbordat brott. Den verklighetsbeskrivning som fanns stämmer överens med lagens fiktiva beskrivning av en liknande situation. Och då kan vi ju redan här egentligen konstatera att det här brottet är det som har begåtts. Sen kommer vi gå vidare i steg 3 sen och se att det inte är säkert att det är det brottet ändå. Men rent objektivt sett så kan vi säga att det verkar som att de objektiva förutsättningarna för det här brottet är uppfyllda. Är däremot svaret nej, då behöver vi inte tänka att då stannar jag här. Utan vi kan faktiskt ändå gå vidare med vår process. Det är det som är den stora skillnaden kanske här då i den här fördjupade straffrätten. Där har vi då ett 2B också. Och om svaret då är nej på de här första frågan i 2A, så kan vi fundera på, är de objektiva rekvisiten eller förutsättningarna uppfyllda för någon form av förstadie? Alltså att man har planerat att genomföra ett brott. Att man har gjort sig skyldig till stämpling, alltså tillsammans med någon annan eller försökt få någon annan att genomföra ett brott då. Eller har man genomfört någon form av förberedelse? Försök, förberedelse, stämpling. Och förberedelsefasen är ju den här planeringsfasen. Försöka innan man har gått över
gränsen då till att faktiskt ha försökt fullborda brottet, men av någon anledning som har misslyckats då. Då är ju de objektiva rekvisiten inte uppfyllda, för man lyckades ju inte, men man kanske ändå kan ha gjort sig skyldig till exempel försök. Eller stämpling, som jag sa, att man försöker förmå någon annan till exempel att genomföra ett brott. Nej, du har ju inte själv gjort det, men du kanske har försökt få någon annan att göra det. Så skulle det kunna vara, och då är det ju fortfarande ett brott. Liksom. Så då kan man, så. Är det inte något av det, så kan man titta på om det är någon form av medverkan då. Om man är medgärningsman, alltså man har... Kanske inte går att konstatera att det är 100%, nej inte 100%, förlåt. Det är inte ställt utan rimligt tvivel att det är jag som har gjort brottet. Men man vet att jag har varit på platsen och aktiv i brottsgärningen. Huruvida det är jag som har utdelat det sista knivhugget som gör att personen i fråga dör. Eller om jag högg näst sist och det var min kompis som högg det sista sen. Kanske spelar mindre roll om vi båda två har medverkat. Då är vi medgärningsmän. Det var ju de här lite olika versionerna då, eller formerna av medverkan som ni kan se tidigare i den här lektionsserien. Där alltså det här med medgärningsmän är en form av det. Sen kan man också fundera på, är det inte något av det här, så kan det åtminstone kanske ibland vara underlåtenhet, har vi pratat om. Att ibland är det ett straff, eller förlåt, ibland är det straffbart att inte göra någonting. Underlåtenhet att till exempel sätta sina barn i säkerhet kan leda till att man kan straffas för ett brott. Trots att man inte har själv uppfyllt de objektiva rekvisiten för ett brott, så kan det vara så att jag ändå kan straffas för det, under förutsättning att jag hade någon form av ansvar att agera. Nu blandar jag ihop det här lite grann. Det är ju mer garantställning på det sista. Underlåtenheten handlar ju mer om att man har inte ingripit när man vet om att ett brott ska begås. Ursäkta, det blir lite rörigt, men så, det får ni leva med. Alltså att jag vet att min kompis ska döda någon, då måste jag liksom ringa polisen åtminstone och berätta om det här. Det är underlåtenhet. Garantställningen är ju det här att jag måste till exempel som förälder ta hand om mina barn på ett sätt som gör att de inte skadas och så. Jag måste som simskollärare kanske, då måste jag också ha ansvar för att jag tittar på dem när de simmar, de små barnen, och försöka rädda dem om de håller på att drunkna, så att jag inte står med min telefon och kollar sociala medier istället. Så, för då har jag haft en garantställning. Så att, nej, jag har inte själv gjort det som gjorde att den jag har garantställning för for illa. Men jag kan ändå straffas för det. Eller nej, jag har egentligen inte gjort någonting. Jag bara passivt lyssnade att ett brott planerades, och så gjorde jag själv ingenting för att förhindra att brottet skulle fullbordas. Då kan jag i vissa situationer, och det här är viktigt att tänka sig, att det är inte för alla brott som det här med underlåtenhet är aktuellt. Ja, som ni ser här, så är detta då situationer då man kan straffas trots att man inte har uppfyllt de objektiva förutsättningarna själv kanske. Om svaret är nej då, nej det är inte något av det här heller, då kan vi nog börja säga att det inte är något brott överhuvudtaget faktiskt. Och då kan vi nog stanna här. Då behöver man liksom inte gå vidare. Men om det är ja, då ska vi gå vidare till steg 3 nu, precis som vi skulle göra här. För då finns det ändå förutsättning för att det kanske är ett brott. Och då kommer vi till den subjektiva sidan. Och där har vi då det här begreppet täckningsprincipen som vi har pratat om, som handlar om att man ska... Samtliga objektiva förutsättningar som krävs för ett brott ska täckas av det subjektiva rekvisitet. Så är det ett uppsåtsbrott, så måste jag liksom ha haft uppsåt till brottets samtliga objektiva rekvisit som är uppfyllda. Och då är ju den enkla frågan här då, är det så då har vi ju ja. Då kan det fortfarande vara ett brott, och då ska vi gå vidare. Är svaret nej här, då blir det kämpigare, för att då kan det ju vara så att nej. Till exempel då för uppsåtsbrotten, så kan det vara så att man har uppfyllt vissa objektiva förutsättningar. Men så kommer man hit och så säger, nej just det var ett uppsåtsbrott. Nej, då kan ju inte det vara det brottet. Men då kanske det finns ett oaktsamhetsbrott. Och då gäller ju täckningsprincipen för det också. Då ska man åtminstone ha varit oaktsam då. Så att nej, han kanske inte hade uppsåt att döda, men av oaktsamhet så orsakade han en annan människas död. Och då har vi ju vållande till annans död som ett exempel till exempel. Så att nej kan det vara först, och sen så när man tänker lite till, så att ja, men det kan ju vara det andra
subjektiva rekvisitet, och då kanske man hittar ett annat brott som det passar för. Så här. Men om vi konstaterar att nej, det är varken ett uppsåtsbrott det här eller ett oaktsamhetsbrott, då får vi ju stanna här, för då är det ju inget brott. Trots att man har gjort någonting där man har uppfyllt objektiva förutsättningar, men har man inte liksom varken haft uppsåt eller oaktsamhet, så kan det ju inte vara ett brott. Däremot om vi svarar ja då, ja, täckningsprincipen, samtliga objektiva förutsättningar som krävs täcks utav det subjektiva rekvisitet, då kan vi gå vidare till steg 4. Nu har ni märkt här att jag har gått ifrån den där steg för steg 1, 2, 3, 4 och freestylar lite. Men vi är ju fortfarande inne egentligen i det här, i det andra steget i den juridiska metoden. Vi har tolkat problemet och nu håller vi på liksom att hitta lagstöd för att lösa problemet också. Och då har vi ju sagt ja hittills, kanske på mycket här då, som har gjort att vi har kommit fram hit, att det fortfarande kan vara ett brott. Och då ska vi fundera på det här med ansvarsfrihetsgrunder. Finns det någon form av ansvarsfrihetsgrund här? Skulle man kunna tänka sig samtycke? Skulle man kunna tänka sig nöd eller nödvärn? Och så funderar man igenom situationen då att ja, de objektiva förutsättningarna är uppfyllda, det täcks av uppsåtet till exempel, men ja, det verkar som att det föreligger en antingen då verklig eller inbillad ansvarsfrihetsgrund som vi har pratat om här då. Är svaret ja här då? Ja, det gör det. Då är det ju inget brott. Trots att man har uppfyllt rekvisiten och täckningsprincipen är uppfyllt och sådär, så är det ändå inget brott om det föreligger en ansvarsfrihetsgrund. Men däremot om svaret är nej, så går vi vidare till steg 5 här då. I den här versionen av problemlösning. Då är frågan, föreligger det något juridiskt hinder mot att döma och straffa gärningspersonen? För då har vi konstaterat här att ja, man har gjort ett brott, en brottslig gärning, och man ska och man dessutom ska hållas ansvarig för det, då det finns ingen ansvarsfrihetsgrund. Men personen i fråga är 14 år. Ja, men då är det inte, då kommer vi inte längre. Då kan vi konstatera att ja, man har begått ett brott, men det kommer liksom inte hända någonting. Man får inget straff för det eller så. Eller oj, vad lång tid det hade gått, och det här brottet har ju preskriptionstid. Så att det har ju inte alla brott längre, men tänk ett brott som har preskriptionstid, så kan man säga att det spelar ingen roll om man har uppfyllt de objektiva rekvisiten. Täckningsprincipen är uppfylld, det föreligger ingen ansvarsfrihetsgrund, för att är brottet preskriberat, det har gått för lång tid helt enkelt, då kan man ändå inte straffas för det, dömas och straffas för det. Ja, det här är alltså ett annat sätt att lösa, eller en annat tanke, steg för steg tanke för att lösa ett juridiskt problem kopplat till straffrätten då, när vi jobbar med vår lite mer fördjupade kurs här i straffrätten. Hoppas att det känns bra.